Min första riktiga kärlek dumpade mig. Det sög riktigt mycket. Jag bodde i USA. Jag hade flyttat alla mina grejer till USA. Och vi hade hela vårt liv planerat ut där. Det var liksom the American dream. Too good to be true. Jag åkte hem en månad för att fira jul med min släkt. Och ja, efter att ha varit med den här personen i nästan 3 år så får jag ett meddelande på Facebook. Efter 3 fucking år att du behöver inte komma hit längre, jag skickar dina grejer. Alltså, jag tror att jag låg hemma. Jag jobbade inte, jag gjorde ingenting på 7 månader. Jag mådde så jävla dåligt. Och det har gjort lite så att jag dumpar först nu om jag träffar någon. Eller om jag dejtar någon så skiter jag i dem först för att jag inte vill att de ska skita i mig. För det han gjorde mot mig kommer jag aldrig glömma.